Mycket mer bak. Oj, nu blev det sällsynt att spela. Nej. En border, minns du om det? Kalle hon. Det är alltid bra. Snart börjar vi komma mot iPhone-packet. Jag har fått 2000 seasons. Det får bli diskart på dem. Nej. Måndag. Vi kör ett sånt här pass. De kan vara bra. Nej. Ja. Och upp igen. Ja! Till mot season. Nej. Den där trollen du. För när din. Mm. Och två är samma. Fan vad coolt. Fan vad nice. Jättebra men riktigt nice. Dra mig baklänges. Är det några guldpaketer? Nej. Det är bra. Nej, men när kommer de bra då? Vi får sätta den i tag. En bra nu. Nej. Men jag har faktiskt varit jättenice. Blandade klassspelare, de är inget bra. Han stärker ju sin klubb så enormt. Yes. Argentins. Nej, jag tror han dubblar. Du skadade två borders. Ja, ah, han var... Megapaket. Nu måste walkouten komma. Jag ska öppna ett paket. Nej. Oh. Det är många. Här har vi dem. Sällsynt Champions League-spelare. Walkout? Nej.
Riktigt dåligt. Köpt megapack på det. Nej. Men vad fan? Det enda som kan rädda mig, det är typ Zlatan eller Zlatan. Ja. Mitt pack. Kom igen, mitt pack. Ja. Det är typ. Sista megapack där. Tjugoåtta pax kvar. Vad är det? Blandade klassspelare. Det är mitt ultimata. Jag får två mm. Jag ska få många fler walkouts. Att jag ska vara glad. Nej men vad? Vad är det här? Kört elit? Nej. Oj, nu börjar jag få bli lättare. Kör ett prima elektrum spelarkett. Känns inte elektrum spelarkett där. Nej. Guldspelare premium jumbo. Nej.